Om jag nu vill svara på en artikel så gör jag så här. Markerar artikeln jag vill svara på och går till reply. Då får jag upp den vanliga mailrutan eller när jag skickar inlägg till en nyhetsgrupp. Någonting som kan vara väldigt smart det är att citera den texten man svarar på. Eller väldigt smart, det är egentligen helt nödvändigt. Och här kan man då fylla i sitt svar. Det som kan vara värt att sägas det är att man inte bör skriva så här. Det brukar inte gillas. Utan vill ni bara skriva att jag vill veta också eller någonting annat så låt bli. Därför att det kommer att komma ett svar på frågan till nyhetsgruppen. Men här skriver jag då, om jag vet i det här fallet, någonting som kan konvertera MIDI-filer till ASCII. Och då skriver jag svaret och trycker på sänd. Och så är det färdigt.